dusje der? Ja, nå her sitter jeg og skit. Det ikke koselig? Og du skal bare si fra hvis du trenger hjelp med den skrubbinga. Det är middag hos mig här ikväll och du, ja, du är hjärtligt välkommen. Jag ska gå och förbereda maten och knö han skickligt. Du glömde att... Mm? Åh, ja, men... Glömde vad ska hända med? Nå! Ja, man är nu glömsk. Inte att du är...